För då ena dagen kan du ha 15 grader kallt, nästa dag så är det, kan vara 10 grader plus. Hejsan YouTube! Den här veckan har WWF:s digitala tågturné tagit sig ända till Ammarnäs i Vindelfjällen i Sorsele kommun. Här flyter Vindelälven förbi fjället Rivovardo. Anis har ju varit i Umeå den här veckan och tittat på hur vi kan minska våra utsläpp av växthusgaser. Men hur ser konsekvenserna av våra växthusgasutsläpp ut egentligen? Det ska vi titta närmare på idag. Klimatförändringarna påverkar ju oss alla över hela världen och det kommer bara bli allt mer tydligt med tiden. Men det finns platser där konsekvenserna syns riktigt tydligt redan idag. Här i norr lever de som har specialiserat sig på den här extrema livsmiljön. Men när den miljön förändras snabbt så blir det också snabbt problem. Det är därför effekterna av klimatförändringarna syns först på de här breddgraderna. Nu ska vi få följa med Micke och Anki Vinka som kommer från varsin sameby här i Ammarnäs. Deras släkter har levt här i många, många generationer. Och tillsammans ska vi titta på hur livet i fjällen har förändrats. Häng med! Okej, Micke, vart ska vi åka nu? Vi ska försöka ta oss upp till trädgränsen och vi ska passa på nu medan skarför, alltså snön är frusen här på morgonsidan. Ja, nu står vi upp på ett fjäll som heter Nolpetjåkko. Och Nolpok eller Nolpe på samiska betyder skallig, alltså inget träd på. Han är, fortfarande är han ju trädlös. Ja. Vi står ju precis i trädgränsen idag här. Rakt fram så här är Vuomechåkko och sen avslutas vi Matsen och sen har vi större Aigart. Det här är lilla huvudet längre bort här. Och vad är det vi ser på bilden här då? Vi ser ju en bild tagen i äldre tid, 30-40 någon gång. Och då ser man ju de här fjällen då på bilden här och man ser ju att skogen har sträckt sig högre upp. Här har vi stupkanten på Vuomechåkko och där går ju björkarna ända upp. På den här bilden från 30-40 går de ju bra långt längre ner. Och samma sak på Matsen här, det här fjället här. Där går ni också nästan upp till den här stupkanten, alltså flygkanten här idag. Och här kommer upp smågranar, här kommer upp tallar till och med upp på Karlfjället som är liksom ändå av relativt hög storlek. Så de här verkar som de har kommer att klara sig också. Man ser glaciärerna som vi har i området, de krymper ju. Och jag menar, här gör de väl överallt här i världen. Den här sjön som vi har nedanför, då jag var yngre, då fiskade jag röding i den. Men idag finns ingen röding. Vattnet blir för varmt. De här sista 5 åren har vi ju haft somrar som man aldrig har upplevt någonsin. Alltså upp på Karlfjället 30 grader varmt. Och det påverkar ju exempelvis renen. Oktober, november, då flyttar vi ju ner renarna mot kusten för att komma åt lavbetet, alltså renlaven. För då ena dagen kan du ha 15 grader kallt, nästa dag så är det flera. Det kan vara 10 grader plus. Och så blir det kallt igen, det regnar och blöter upp de marken som blir liksom väldigt tjock av is. Och det är ju omöjligt för dem att liksom komma sig igenom isen för att komma åt renlaven här. Och här ser man att jag har blivit isbeläggning på den här vindblottan här. Men här är det ju inga problem. För att det här slår de sig igenom. Och så kom de ju åt den här vita renlaven här och trumpetlaven också här. Men det kan ju, man kan ju tänka sig då det här är ett islager på ja, kanske 5-10 centimeter som då är fastfruset i marken. Det blir totalt omöjligt för dem att komma och se. Vad är det som du kan se på trädet här nu då? Ja, då kan man titta på björken. Då ser man exempelvis här
Den här svarta laven här, han kallas också för snömärkeslav. Och han talar om exakt var snötäcket har varit tidigare vinter. Så man säger att i år har vi mindre snötäck än vad vi normalt brukar ha. Ja, det är så här vi är vana att se fjället. Kalt utan några höga träd eller stora buskar. Men allt eftersom medeltemperaturen stiger så klättrar trädgränsen allt högre upp på berget. Och det innebär att arter som inte kunnat leva här tidigare som plötsligt har börjat dyka upp, de utmanar de arter som redan finns här och inte är rustade för den konkurrensen. Rödräven, han klättrar ju högre och högre upp. Mm. Han är ju ett direkt hot mot fjällräven. Fjällräven han trängs längre och längre upp. Ja, och de konkurrerar ju om, egentligen om samma mat. Och lämmen han har ju precis som renen. Han har ju samma bekymmer om det blir de här isbeläggningarna. Och sen fryser då på marken och lämmen hittar ingen mat. Och därigenom dör bort. Det är ju flera år sedan jag har sett fjällugglar här. Mm. Det var ju en vanlig syn. För. Sen har jag även sett här, vi har ju aldrig haft rådjur här i, kring Ammarnäs och det här. Men nu, är det ju, nu finns det ju öppna vattendrag hela vintern och det betyder ju att de verkar ju klara sig bra här. Din familj har levt i de här trakterna väldigt länge. Ja, vi har varit här i, ja, så länge vi kan minnas. Och vi har följt ofta med och liksom, ja, men min farmor och farfar. Och de har lärt mig om spår i naturen av olika slag. Förhållandet mellan natur och människor. Men det händer saker här längs Vindelälven. Människorna som bor här är väldigt engagerade i sitt hem. 2019 utsåg UNESCO området längs Vindelälven till ett biosfärsområde. Det innebär att det här är ett världsunikt modellområde där man satsar på biologisk mångfald, hållbar utveckling och forskning. Och Anki Vinka är koordinator för biosfärsområdet. Jag jobbar länge med att bli ett biosfärområde. Egentligen så kan man ju koppla det ända till 70-talet när vi jobbade med att inte Vindelälven skulle byggas ut. Det är väl egentligen en fantastisk plats att mötas och samtala, tänker jag. När WWF rödlistade Rödingen, då var vi inte så muntra här. Nej. Nej. Det var faktiskt under ett möte med ett biosfärsmöte. Där vi lyfter den här frågan, ja, men då kom vi på, nej, men vadå, vi kollar det här. Om det verkligen stämmer att rödingen, de är som utrotningshotade. Ja. Ja, men det visar ju sig att den där röda rödingen, han blev grön. Mm. Så det var sånt där fint samarbete, ett verkligt biosfäriskt samarbete. Ett bra samarbete. Det som känns bra nu är ju att det är många fler som tar kampen. Liksom. Eller som förstår på något sätt de här värdena. Hur skört det är. Vi har ju levt med de här klimatförändringarna länge, men jag känner att det är just på de här sista åren man verkligen har börjat ta debatten på riktigt. Det vi behöver är ju naturbete och vi behöver stora arealer. För renen är ju ett vandrande djur som vandrar mellan olika betesområden. Och att vi alltid kunde följa renen och de har kunnat hitta mat själv, och det kan de inte göra längre. Det är en stor sorg. Det jag är väldigt, väldigt glad över är att vi har Vindelfjällens naturreservat. Mm. Det tror jag är en väg framåt. Vi måste få skydda de här markerna. Och vi måste få skydda mer marker. För det här är ju det som kommer att ha värde i framtiden. Mm. Jag tycker att vi ska vara stolta, tycker jag. Stolta över att få leva i den här delen utav landet. Och få vara det här test- och modellområdet. Jag brukar tänka att vi är som en uppfinnarverkstad. I det stora och det lilla. Och vi har en hel dalgång där vi får experimentera tillsammans med varandra för att hitta lösningar. Det här var sista avsnittet av vår tågturné här på WWF-TV. Jag hoppas att du har lärt dig en massa nya saker och blivit inspirerad. WWF-TV fortsätter ju som vanligt, men vi går tillbaka till vår vanliga publiceringstakt. Håll utkik efter nästa avsnitt. För då blir det matlagning igen. Den här gången med Charlotte Kalla. Då ska vi göra riktigt smarrig vegomat för den som tränar hårt. Vi ses då!